byta namn på orkestern? Ska du inte ta och göra det på en gång så blir vi av med det liksom? Nej, det gör jag inte idag. Det gör jag inte? Nej. Du, vi har... Var har du gömt Stefan Sauk någonstans? Ja, han fick ju kicken förra veckan alltså, men okay. Han skolkar nog den här veckan tror jag. Okej, okay, jag förstår. Du, vi har fotospecial idag. Det är alltså, jag har tagit med mig och gästerna har tagit med sig fotografier som har betytt mycket för dem och för mig. Så det får vi se senare. Mycket spännande faktiskt. Pablo, har du något ljud till oss? Igen? Ja, du har ju så många fina ljud. Ja, vill du höra då? Man skriver med tuschpenna. Ja, det är en fantastisk talang, Pablo. Och, stenkaka. Just det, så här. Ja. Vi har ett kolossalt bra program idag. Vi har till exempel den hemliga gästen. Hallå där, hemliga gäst. Hallå, hallå. Är allt bra? Ja. Har du och jag träffat? Minns du inte det? Nej. Kan man säga att vi har nästan, kan man säga. Vi har nästan träffat? Ja. Ja, det är ju problematiskt. Ja, jag får fundera på detta, du. Jag återvänder till dig senare. Lena Philipsson kommer hit. Men allra först en kvinna som i 40 år har stått på scener, har gjort skivor, har varit med i radio och tv och fortfarande är på toppen. Siw Malmkvist! Alltså jag tänkte när du presenterade mig en tjej som har, en tjej då sa det var gulligt, som har hållit på i 40 år. Vem är det tänkte du? Ja, tänkte, det kom den jävla kärringen igen. Så tänkte, åh, men så hörde jag en varm applåd och då blev jag lite glad. Ja, det är gulligt. Du ska ju veta det att 40 år, det betyder att det finns en väldig massa människor som har minnen förknippade till det ja, du har gjort. Ja. Nu senast så har ni varit ute och röjt. Ja, ja vi var på Börsen. Ja. Först var det Lillbabs och jag och Wenche Myhre. Sen så hoppade Ann-Louise Hansson in, ja. Ja. Det är bara tre att hålla koll på. Du vet att. Och sen hade vi då ett potpourri som inte gick av för hackor. 25 minuter. Det är imponerande. Ja, det kunde egentligen ha varit lite längre. Alltså för att folk ville höra ännu mer och vi har mer att stoppa in. Ja. Men hur kommer ni ihåg allting? Ja, men det sitter. Det sitter i huvudet. Ja. Har det varit kul? Mycket. Ja. Mycket, mycket skoj. Ska ni ut och spela någonting i landet? Eller? Ja, det ska vi göra. Vi ska åka på några ställen i Sverige. Vi tre. Och du bara fortsätter och fortsätter och fortsätter. Ja, men kan du begripa det? Nej, men det är inte så. Jag vet vad det beror på. Men jag vet att jag har sett att du har sagt att du är rädd för att bli patetisk. Ja, det vill jag ju inte bli. Det tycker jag är fruktansvärt pinsamt. Ja. Alltså, tänk jag tycker inte att det finns den minsta risk. Jo, men du tänker tanken. Ja, jag tänker tanken. Där står jag 80 år och sjunger tunna skivor. Då säger folk att man ska inte kärringen sluta snart. Och det vill inte jag vara med om. Jag vill sluta själv med flaggan i topp och säga att nu är det slut. Mm. Men det är inte än på ett tag, va? Nej, det verkar ju inte så. Jag vet, nu när ni ringde här till exempel. Ja.
Ja, det ringer och ringer. Ja, det är 40 år, 500 låtar på 9 olika språk. Mm. Du har gjort slag, revy, musikal, film, teater. Varit i en massa länder, det är 10, 12, 13 länder eller någonting. Ja, någonting sånt. Ja. Inte mer. Och du har dansat med Cary Grant. Ja. Ja. Kan du berätta? Ja, det var på filmfestivalen i Berlin. Så var jag där och skulle representera Förälskade i Köpenhamn tillsammans med Henning Morrison. Och vem är där om inte Cary Grant som bjöd upp mig? Han bjöd upp dig? Wow. Jag tänkte du gick fram och ställde dig först. Nej då. Och jag dansade och han pratade väl, men jag hörde inte vad han sa. Jag menar, jag är här och han där. Det var svårt för att höra vad han sa. Och förresten var jag så himla nervös. Du tog ett stadigt grepp om rumpan? Eller vad blev det? Ungefär. Om man smidde i alla fall. Ja. Kommer du ihåg första gången du uppträdde? När kan det ha varit? Ja, det var jag väldigt liten. Ja, 3 år kanske. Mm. Fast det var bara upp hos grannen ovanför. Mm. Det är många som har börjat där. Ja, och då så då skulle de... Vad gjorde ni då? De ville att jag skulle sjunga en liten bit, så skulle jag få en 5-åring. Ja. Och det gjorde jag så gärna. Och det var mitt första gage. Ja, jag sjöng på en planka i Atlanten, satt en liten poga bit. Plankan var jag hit och dit, plogen släppte då en skitskepp. Oj! En annan som jag vet, Dockan är sjuk, var någon tidig melodi också? Ja, det var det. Då var jag 11 år och då sjöng jag tillsammans med min syster Lill i Landskrona. Det var väl en sån tävling skulle jag tro. Aha. För vi vann och fick en chokladkartong. Wow! Wow! Ja, jag säger samma. Du vet, det var man inte så van vid chokladkartong. Dockan är sjuk? Ja. Hur går den? Vet du mamma att min docka ser så dålig ut idag? När hon nyss fick havresoppa ville hon just ingen ha. Pannan är så varm och blicken är så matt. Och jag tyckte att hon hostade i natt. Vet du mamma, jag tror nästan att hon mässling kunnat få. När vi åkte kring i parken med sin tunna klänning på. Mössan glömde vi och kappan öppen var. Och det drog så kallt kring halsen som var bar. Ja, det är jättebra. Det är en given mitt. Och sen så var det en konstig period där, alltså när det var en märklig figur som uppvaktade dig, Kurt Olsson. Ja, det var märkligt. Det är en kille som ringer och säger att han heter Kurt Olsson och brukar sjunga mina bitar. Ja, bara det tänkte jag, vilken tönt. Sjunger bitar, ja. Ja, mina bitar. Och så vill han att jag skulle komma till Göteborg, för han sjunger där med en liten damorkester. Och då tänkte jag på en trio som jag hade hört på 50-talet. De spelade dragspel och sådär. Ja. Så tänkte jag, oh så kul. Men jag sa, tyvärr, jag kan inte. Men då, han fortsatte att ringa och tjata. Jag tänkte, det kan vara kul att komma till Göteborg då. Eller måndag, tisdag och sådär. Men när jag sen såg honom innan uppträdande med den frisyren. Och han hade smink kring ögonen som var alldeles svarta. Så ska du se ut så? Ja, det är det som är grejen, sa han. Och sen tjejerna med sina frisyrer sa, åh nej vad töntigt. Men när de satte igång och spelade, wow, det var kanonbra. Ja. Ja, och sen så visste inte jag att han hade ju då bäddat för min entré där på Valand på kvällen. Eftersom han varje dag hade talat, eller varje vecka hade pratat om Siw Malmkvist och min stora idol och sjungit mina låtar då. Så när jag kom in då så var det ju världens jubel. Jag tänkte, gud, driver du med mig? Det var inte klokt. Jag kom in och sjöng tunna skivor bara. Eller Jaspasillen eller något sånt. Ja. Och alla de här låtarna fick ju ett nytt liv igen då. Ja, det fick de nog. Kanske framförallt en ny publik. Ja, det kan tänkas. Ja. Mm. Pippi Långstrump är du ju på något sätt också. Ja. Jag tycker du är ganska lik Pippi Långstrump. Ja. Ja. Till sättet. Ja. Jo, det är nog... Jag kommer ihåg att när vi repeterade och det började närma sig premiären och jag började bli nästan sur på regissören. Och sa, men du måste ta dig an mig nu då. Men du, det är bra som det är, säger han då. Mm. Oh. Så det var ju roligt. Och sen så var det då Astrid Lindgren som sa att till Folkan där jag spelade natt.
hon ville ha mig i huvudrollen som Pippi, annars blev det inget. Och det tycker jag var lite kul att hon ville ha den. Men Pippi var rolig att spela, så det är kul att spela för barn. Ja. Ja, det är helt underbart. De är så spontana, de säger, de ropar åt en. Om det är bra. Ja. Det... Man måste vara bra om man ska spela för barn. Ja, det kan tänka sig. Ja. Och det var en unge som, när jag skulle segla bort med båten då. Vad hette båten? Hoppetossa. Ja. Och så grät Tommy och Annika och alla barnen grät. Och det var en liten flicka på första bänk. Hon grät så förtvivlad. Jag hör hon skrek. Jag vill gå hem! Jag vill gå hem! Och hon grät. Och pappa tröstade henne och sa. Jag hörde han sa. Hon ska inte åka. Jag vill gå hem! Det var kört. Hon vill gå hem. Och jag grät. Uff. Nu, kan du slå volter fortfarande? Inte för att jag ska be dig göra det, men gör du det fortfarande? Inte så gärna som jag har gjort. För att Nej. Jag tycker det gör lite ont i skuldra när jag gör det. Men går ni spagat gör jag det så. Ja. Ja. Jag vet inte, det kanske inte är helt lätt att visa. Va? Det kanske inte är helt lätt att visa. Nej, jag hoppar över det. Det hoppar vi. Ja. Du, äter du någonting då? Äter? Ja. Ja. Ibland vet jag att du... Jag har läst om det, att du äter så dåligt. Så. Jag har blivit lite orolig. Ja, det skulle inte bli. Nej, men det finns väl dagar. Eller rättare sagt kvällar när jag kommer på att... Jag har glömt att äta. Det kan vara när jag kom på börsen ibland och jag kände... Åh gud, så hungrig jag är. Ja, det är inte konstigt, jag bara äter frukost. Mm. Så det finns nog... Och jag är väl... Jag är inte en sån där som jämt går och tänker på mat. Det gör jag nästan aldrig. Och när jag äter så äter jag mest rotfrukter. Slapsar i mig lite så här. Det är liksom för näringen bara. Ja, då. Ja. Jag äter väl kanske för att jag inte ska dö. Men jag tycker att det ska vara god mat om jag äter. Annars bryr jag mig inte om det. Nej. Mm. Nej, det är bra om man ska äta, annars kan man dö. Ja. Frukosten är viktigast. Du, jag har den här, det var någonting jag skulle komma ihåg. Var det? Jo, det var någonting med kungen. Han är aktuell nu. Mm. Det var det. Det han har presenterat sin vårkollektion. Den har, kan vi se där? Jag har ett exempel på. Ja, men den klär han, det är så. Ja, jag tycker det. Han är... Det är vildmarkslooken som gäller. Ja, men han klär bra i det. Du, det är inte så många som är så allsidiga som du. Idag, jag tycker av många alltså sångartister idag så har man sin sångkarriär, men det är inte så många som går in och gör revy och spelar barnteater och gör massa olika saker. Nej, det är synd tycker jag. För att det breddar det nämligen, och det kan väl vara det som gör att man har hållit så länge som jag har gjort. Att jag riktigt kan bestämma vad det är, jag är sångerska eller är jag kanske nästan lite skådespelerska så här. Så. Får man kämpa för att komma till ett sånt läge så att man... Eller, har det... Jag har inte gjort det. Nej, det har bara fallit sig. Det, ja, hela tiden har det kommit i min väg och blivit tillfrågad, och så har jag tänkt ett litet tag och tänker att ja, det hade varit jättekul, men så har jag tackat nej för det mesta. Ja. Men ångrat mig sen och sagt ja, okej. Okay. Ja. Och sen har det var bra, det tycker jag var bra gjort av det. Ja. Ja. Nu ska vi se. Vi har ju den här hemliga gästen, va? Ja. Och här har du ett papper och där har du en penna. Ifall du skulle komma på vem det är så skriver du diskret utan att jag märker det. Okej. Ska vi ta en titt på den hemliga gästen? Ja, hej igen. Hej. Du, har vi träffats alltså? Det känns så på något sätt. Det känns så på något sätt? Ja. Fast inte rent fysiskt eller? Det beror på vad... Ja. Nej, inte så, nej. Nej. I samma rum eller? Ja, jag vet inte riktigt vad du menade. Du sitter med någon bok där, är det så? Ja, just det. Jag tog med mig lite... Vi fick ju uppdrag här att ta med oss lite bilder. Ah, du har en bild? Ja. Vad är det för någonting på den då? Vill du titta på den eller?
Är det, kan det funka som en ledtråd? Ja, det tror jag inte. Nu tog jag bara med mig en bild som jag gillar väldigt mycket. Men vi kanske kan kika lite grann på den. Ja, ja, visst, visst. Måste jag bara hitta den där så den... Vad sa du? Nej, jag vet inte. Jag hoppas det. Det är mycket enklare för mig. Finns här. Här. Jag vet inte om den går att... Ja, det är, jo, vi ser. Det är en hus... Att... Är det... Att det är inte jag, alltså. Det är inte du, nej. Nej. Jag tänkte nästan det, men är det frun? Nej. Nej. Men jag tycker att det liksom är svensken på... Om vi kan få en lite större bild på själva bilden så ser vi den härliga sommarhimlen också. Ja, ja men det är, vi går ut lite grann med... Ja. Alltså det är på något sätt... Svensken i ett nötskal tycker jag när solen kommer och sommaren så... Ja, då känner vi oss sådär tror jag allihopa. Till vanans ja. Och kvinns. Jag fattar ingenting. Ja, jag får återvända till dig sen. Jag är helt vilsen. Hej då! Har du någon koll på vad den är? Nej. Och så sitter jag hela tiden och tänker att jag kanske ska känna igen rösten. Det är en ganska karaktäristisk ja. Röst, men jag får... Ja, men du, ibland kan man känna igen rösten, men inte placera rösten. Du har inte heller skrivit, det är bra. Nej. Tack, Siv. Tackar. Och du ska sjunga sen. Du får behålla pengar. Ja. Mm. Jag ska få dig att sjunga sen. Precis. Ja. Nu ska vi ta in nästa gäst här. Som kanske har lite grann av Sivs allsidighet. Ja, det tycker jag. Som syr kläder och gör skivor och krogshower och barn. Och slagermusik och modern dansmusik. Småländskan i våra hjärtan. Mm. Lena Philipsson. Wow. Beskrivning av dig, Wild Thing, körde de här? Jag blev lite smickrad, tror jag. Mm. Vad bra. Ser du några likheter mellan dig och Siv? Ja, men det gör jag nog allt. Jag hörde lite kort vad du beskrev med vad jag har pysslat med och sådär. Så att, det är nog samma sak, men jag har inte kunnat liksom bestämma mig riktigt för vad jag tycker är roligast. Sådär. Eller jag tror att jag tröttnar ganska fort på om jag bara gör en viss typ av grej. Ja. Jag tröttnar fort. Mm. Jag hittar på någonting nytt. Så. Men då skulle du inte kunna spela revy eller teater till exempel som går 100 gånger då? Jo då. Menar du? Jo. Men inte ens, du menar att du tycker om det inte är kul att göra en sort som nej, precis. Jag gör en sak i taget sådär. Nej, just det. Ja, jo, det är något du har ju gjort krogshow. Ja, jag gjorde ju det. Jag gjorde ju det här 006-showen och det. Det var ju ganska kanon. Långt. Jag tycker du har alla förutsättningar för att bli en mysig man. Vad gör du nu? Är du något möte med publiken på gång eller? Nej, det är det faktiskt inte. Det är ganska stillsamt just när jag sitter hemma och skriver låtar ensam. Det är bra, så jag har en liten folk där som vi måste ta hand om också lite grann. Ja, nej, men så att det är ganska stillsamt just nu för min egen del. Det ligger ganska lågt. Mm. Förutom just nu då. Hur är det med mammeriet och vardagslivet? Nej, men det är väl bra. Mm. Det flyter väl på som det ska göra. Det är väl, ja. Hur ser en vardag ut för dig? Ja, en vardag. Jag försöker vara så disciplinerad som möjligt. Jag försöker att sätta mig i min lilla arbetsvrå och skriva mina låtar. Och sen hämtar jag Noah. Mm. Och sen är jag hemma bara. Så. Mm. Vad hittar ni på då? Ja, vad hittar vi på? Allt möjligt. Nu är det så vackert väder ute. Så att, ja, mycket ute. Mm. Är det skoj? Ja. Det är ju det. Man får leka lite grann och sådär. Vad ska ni göra i sommar? Åker ni iväg någonstans eller? Nej, Måns ska ju filma lite i sommar. Måns Hengren, din man. Ja, ja just det. Så hälften av sommaren går väl åt till jobb kan man väl säga. Mm. Vad är det han ska filma?
En ny film. Aha. Ja, ja. Men ibland är det ju så att man gör gamla filmer en gång till. Så man vet ju aldrig. Ja, nej, men det tror jag inte. Du, har ni funderat på att göra någonting ihop? Du gjorde en sång till den förra filmen som man gjorde. Men det blev inte mer där, va? Nej. Måns har gjort ett par videos till mig. Och sen så gjorde vi det här spelet ihop tillsammans. Det här, ett sällskapsspel. Men det har inte blivit så mycket jobb tillsammans som man kanske skulle kunna tro att det skulle bli. Och jag tror att det är ganska bra. Det känns som det är ganska skönt att var och en håller sig lite grann på sin kant. Det får inte bli för mycket heller. Utan vi lämnar varandra i fri ganska sådär. Men det är inte så att liksom, ni triggar varandra och kommer på idéer och sådär och så? Ja, vi pratar ju med varandra om varandras arbeten och sådär. Det gör vi ju ändå. Diskuterar bra och dåliga saker, vad man vill och inte vill och sådana här saker. Det gör vi ju. Fler barn? Ja, så småningom. En liten diskret fråga bara. Ja, du är ju på något sätt den vanliga tjejen från landet som har lyckats. Tror jag i mångas tankar. Känner du det sånt? Jag känner, vad ska jag svara på det? Jag går inte omkring och tänker så. Nej. Kanske, men... visst, jag har hållit på 10 år nu i alla fall. Ja. Det ligger i lä, förstås. Jag har hållit på 10 år, men jag ligger ju i lä efter dig. Nej, men visst tycker jag att jag har fått... Jag får ju jobba med någonting som jag tycker är roligt. Det är ju min stora hobby, musik och sådär. Så ibland så slår det väl en att jag fortfarande är kvar i branschen. Konstigt egentligen. Fast det blir så naturligt så jag vet inte. Jag har vant mig vid det bara. Du bor i Stockholm. Hur är det att bo där? Det är bra. Längtar inte tillbaka till Småland? Nej, eller både och. Det finns väl både för- och nackdelar liksom allting. Måns kom ju här från Stockholm så tja. Det är väl fint här också. Faktiskt. Det var bra. du har ju fått... Du har ju liksom fått åka lite berg- och dalbana i kritikernas spalter genom karriären. Och jag förmodar att ibland kan det vara ganska jobbigt. Ja, fast jag är väldigt krass liksom, när jag tänker på de där sakerna. Det är svårt liksom, när man precis råkar ut för det, det känns lite jobbigt. Men annars när man håller på tillräckligt länge, då kommer det smockan förr eller senare. Mm. Det är bara... Jag vet inte. Du har ju hållit på längre än jag, så du har väl också... Men jag vet, Siv, du var någon gång, det var någon krogshow i Malmö eller sånt där. Där ni gjorde om showen och du till och med ringde till kritiken och frågade, hur ska jag göra? Jo, därför att... alldeles rätt. Det var så här att jag kände redan när jag skulle göra entré att det här kommer att bli fiasko. Det blev väl inte riktigt fiasko, men det blev inte bra. Det var dåligt. Och dagen efter så skrev han att det här var väl inte riktigt bra. Och då ringde jag till honom och sa att jag tycker du har alldeles rätt. Vad tycker du? Ja, och då berättade han vad han tyckte. Och då gjorde vi om det. Tyckte han om det sen då? Ja. Han gjorde sen det. Sen tyckte han det var kanonbra. Var åtminstone han nöjd då? Ja, han var nöjd i alla fall. Men sen, jag tycker till exempel att vissa recensenter även kan vara referenter. Därför att de kan säga så här, alltså, jag för min del tyckte att det var en riktig skitshow, men publiken jublar ju. Varför kan de inte skriva så? Nej. Han kan skriva vad hans åsikt var, men att publiken verkar tycka annorlunda. Det är svårt det här med kritiken. Mm. Nej, det är det. Ja. Vi ska tussa ihop er sen så att ni får sjunga ihop i slutet av programmet. Ja, det är kul. Lena, tack för att du kom hit. Du får också ett papper och penna här. Jag är helt lost när det gäller den hemliga gästen. Alltså. Jag måste säga att det här verkar svårt. Men hur som haver barnen kär så måste man ändå ta reda på vem det är. Så vi tar en sista titt på den hemliga gästen och så ska vi se om jag får stå där med skammen. Ja du,
hemliga gäst. Nu får vi försöka organisera det här, för jag har, de ledtrådar som jag har fått, de har inte hjälpt mig alls. Det har de inte. Har du familj? Ja. Fru och barn? Ja. Hur många barn? Ett. Ett barn? Tror jag, hoppas jag. Ja, vad kanske har du? Fler, vet man ju aldrig. Vad har du? Där. Vad är det där? Ja, markant haka då. Ja, jag tror jag vet vem det är. Du, är du i för bransch? Är du musiker? Nej, varför tror du det? Nej, jag måste bara fråga. Gudskelov inte, nej. Nej. Är du underhållare? Ja, för en del är det nog så kanske. Ja. Ja. Men jag trivs ganska bra där jag sitter just nu. Alltså. Gör du film? Ja, nu gissar jag. Skriv då snabbt. Nej, jag tror att det är herr Philipsson, Måns Herngren. Lurigt alltså. Välkommen. Tack. Måns, frågetecken. Jag hade skrivit det. Jag visste det nästan. Jag ska inte säga att jag visste det direkt, men jag tyckte jag kände igen din röst. Mm. Ja, det var ju så nära. Så det var smart. Nej, men alltså, jag var ju sån här hemlig gäst i eller vad kallas det, dagens kändis. I radion. Just det, precis. Ja, det var så många så jag kunde inte hålla ordning på dem där. Men vad roligt. Men då har vi delvis träffats, kan man säga. Ja, precis. Du tog det fortare då, kan jag säga. Det kanske blir förvillande med såna här bilder. Ja, men det var en fin bild. Jag tänkte på det. En Sverigebild så. Det var Lars Thunbjörk som har tagit det. Ja, precis. Landet utom Säter. Det är Sverige på något sätt i koncentrerad form. Apropå Sverige i koncentrerad form. Härom veckan så utsåg man årets konditori. Stigs Café och Bageri i Värnamo är årets konditori. Och... tvåa i denna tävling blev konditori Cecil i Vetlanda. Det är de här goda banantårtor i Vetlanda. Det kanske var det som gjorde. Just det, konditori. Ja. Ja, men pappa älskar banantårtor. Ny film här. Ja, just det. Precis. Ja. Nu har ni redan pratat delvis om... Ja, men du får gärna prata. Det stämmer att det är en ny film. Alltså. Ja, just det. Det är tillsammans med... Hannes Holm då, som jag gjorde En på miljonen med också. Vi har skrivit nu och håller på med förberedelserna. Vi börjar filma om en 5 veckor, så det är lite stressigt just nu. Vad blir det? Nu är sista chansen att skriva om det till någon... Till något bra. Till något annat. Nej, man kan väl kort och gott säga att det är en kärleksfilm av det komiska slaget. Ja. Sådär. En på miljonen, den har gått bra. Den har gått väldigt bra. Ja. Fantastiskt. Det var väl kul, det var skönt. Ja, en komisk kärlekshistoria. Ja. Vad blir det för skådespelare och så? Alltså, vi har inte skrivit kontrakt än, så säger jag det så kommer de mörda mig på SF, för då kan de kräva det. Det tror jag inte de gör. Det tror jag inte det. Nej. Nej, jag kan väl säga att Thomas von Brömsen kommer med, fast det är en väldigt liten roll, så det känns kul att han är med. Men sen är det 2 stycken i våran egen ålder som spelar huvudrollerna. Då, en kille och en tjej. Man kan väl säga att vi har tänkt lite grann på en kille och en tjej som Lasse Hallström gjorde på 70-talet. Mm. Har gjort den här. Det är grejen det här nu. Det är det ni vill satsa på att göra film. Bio, ja. Ja, det är kanon. Det är ett hårt jobb. Prova det efter den här tv-serien. Jag kan rekommendera det. Jag höll på att glömma bort. Jag vet ju att när det är ett talkshow så ska man gärna ha med sig lite present sådär. Aha. Så nu vill jag överlämna den till dig. Det är till mig? Ja, det är till dig. Ska jag öppna den? Ja, det får jag göra. Det är ganska anspråkslöst. Jag ska tala om för att du är den första. Det är jag. Men vi ska ge det tipset till andra gäster. Publiksiffrorna går ner och sådär. Så... Vill du att jag ska kladda med den lite grann, eller? Jag tänkte att jag skulle kunna
göra så, va? Och om du inte skär dig så kommer det se ut som du har gjort det. Men du, kan du ringa Aftonbladet? Jag tror nog att jag tror att man ska också hitta på nya saker. Det kan man göra. Ja. Ja. Jag tror ni har tänkt på det när det gäller film där, att man inte gör samma sak en gång till. Men tänk du journalisterna på Aftonbladet så? Det är liksom löpsedlarna som... Ja! Sådär. Under bordet. Ja. Vi har... Vi har våra fotografier. För att det inte ska bli för pinsamt för er så kan jag börja. Det här är hela mitt liv. Och jag tog en liten bild. Betytt mycket. Jo, jag tycker om den. Det är, jag vet inte hur gammal jag var. Jag tror att jag var en 6-7 år kanske. Och det är i Stockholm. Vi bodde i Stockholm då. Och brorsan fäktades. Och jag vill gärna bli en tuff pojk. Jag vet väl inte riktigt om jag blev det. Och du hade, det var den där Lars Thunbjörksbilden. Ja, precis. Ja. Jag kan ju bara, ska jag visa några favoriter sådär. Det är fantastiska Sverigebilder alltså. Men just nu till sommaren så är det en del härliga semester. Man tänker på sol och sommar och så. Vi har lite mer här borta som finns en som jag tycker är riktigt härlig som... Du får släppa fram din fru någon gång också. Här. Den tycker jag är väldigt mycket sommarkänsla. Ja, härligt. Underbart. Lars Thunbjörk som har tagit de bilderna. Lena, ja? Vad har du för någon bild? Ja, där var den. Den låg här borta. Jag har faktiskt en liknande bild som du har varit, bara när jag var liten och gullig. Ja, liksom... ja, man får ju passa på dem ögonblick. Här har du den. Får gissa vilken som är jag. Jaha. Vilken är du där? Ja, är inte helt... Är den där minsta? Den till jag är den till höger. Du är den minsta där? Den minsta, ja. Ja, men vad fint det var. Ser du inte det? Han är min syra. Jo, jag såg jag med en gång. Jättefint. Och Siv? Ja, en lite större bild här, men... När du var lite större? Den tycker jag är lite rolig därför att... Ska jag berätta vem det är? Det är Ketty Rolfsson där till höger och blir det. Och sen är det jag som spelar bastuba. Ja, det är ändå ganska kul att kolla lite grann på detta. Ja. Måste jag säga. Ja, alltså vi ska hinna med en liten melodi här också. Jag önskar lycka till med filmen. Tack. Och livet. Och så. Och karriärerna. Och livet. Jag kanske skulle tacka Cotton Club och Rickard också. Det här är sista programmet. Jag ska bara ta och döpa om er här till... Väl, ja. Det var ju detta med Cotton Club. Annars är ni trevliga, men jag vill gärna ha svenskt namn. BPA tänkte jag här, va? Vad betyder det då? Ja, ja. Det betyder Bomullspojkarnas allians. Det här är alltså sista tv-programmet, men vi är tillbaka till hösten med nya program. Radioprogrammet fortsätter i P3. Det heter Prat och är bara prat en hel timme mellan 13 och 14. Måndag till och med onsdag. Ja, ska vi ta tunna skivor med Siv och Lena? Vackraste du valet och vill mig glömma all din råd igår. Men jag har gråtit flera oceaner, så därför blir det svar som du nu får. Det ska vara tunna skivor av tunna skivor av dig.
skivor av dig. Jag har mitt lov att följa dig till landet. Det är även därför som du kommit hit. Och för att hålla ord när jag nu kan det, så åker jag väl med en liten. Ett riktigt maskigt program, skulle jag säga. Sånt är livet, sånt är livet, så mycket falskhet på det här. Hörde du vad det var för melodi de spelade? Da-da-da, da-da-da, nej. Sverige! Mona Sahlin, jag sätter alltid sprit på ekonomin. Kan man fråga en minister sånt här? Jag visste att du skulle ha ställa med såna här kuggfrågor. Det är ingen kuggfråga. Sauk! Det är inget teaterblod. Så privat. Vad jag sover i, så det talar jag inte om i tv. Nej. Det tycker jag. Om du säger så, då är det att du sover naken. Har du sovit i något nattlinn när du sa? Alltså jag tycker tjejer, ni är ju halva befolkningen. Säg ifrån för fan. Ja, just det, du ska kanske träna upp det lite. Absolutely no one cuter than my little sweet computer. She's my... one and only friend. Jag har inte lagt min turné i USA ännu, men du kan ju... Men det Ricardo! Hey, como estás? Muy bien. Du är ungkarl nu igen. Nu är hunden på väg ut. Kom tillbaka! Oj, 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 hej pappa! Thomas skulle inte komma, så jag kommer istället. Jag heter Benjamin, min syster. Hej. Tja. Och det var lätt. Ja, men alla dina kompisar spelar hårdrock och du lyssnar på någon lallande nunna dagarna igen.